Åker vi från St. Vincent och Grenadina och vi ska till Dominica. Här har vi sydspetsen på St. Vincent. Det har varit lite små regnigt och jävligt här. Se om det kommer mer regn snart igen. Det var ganska blåsigt här mellan så vi lägger på tredje revet och mellanfocken. Men nu har vi hissat upp genon lite grann istället så vi kan anpassa lite grann efter vinden vart eftersom det dör bakom ön här. Det är inte direkt myssegling upp till Dominica. Det var ju myssegling för någon timme sedan bakom St. Vincent. När det lär det. Inte längre. Det är regnigt. Och nu lugnar det sig. Snart går solen ner, vi är utanför St. Lucia och det är middagsdags. Och jag tuschat för oss. Och det gäller att spara på disken. Jag har kommit fram till Dominica och här kan man se regn som kommer in över bergen. Kanske inte syns så tydligt på film, men det gråa där är bara ett monsterregn som snart kommer att slå oss antagligen. Väldigt häftig regnbåge. Om man... Där är skatten. Där är skatten. Väldigt superintens regnbåge. Det ska vi. Och ta våra coronatester. Det var coolt, den åker liksom bortåt. Den var ju framför det här förut. Det hann inte få upp kameran tillräckligt snabbt. Ja, nu får vi fixa. Nu ropar de på oss på resan. Ja. Dags att ta tester. Nu är det dags för lite motorpyssel igen då. När vi åkte in här mot Dominica så körde vi lite motor i slutet. Och då upptäckte vi att det började ryka ganska mycket. Vitrök i avgaserna. Och började låta lite konstigt för motorn. Det gick lite ojämnt också. Så då stängde vi av och så seglade vi in hela vägen in till Portsmouth här. Och lankade. Det gjorde vi riktigt bra däremot. Det gjorde vi bra, ja. Men nu har vi någon meck i motorn redan ut. Så vi har väl inte riktigt fått kläm på vad det skulle kunna vara för någonting än. Antingen någonting med dieseln, att någon spridare läcker eller något sånt. För det är väldigt mycket vitrök. Eller om det är typ en topplockspackning som har gått eller något sånt som suger i sig kylarvätska. Det håller vi väl på att försöka reda ut. Men det har inte riktigt blivit kloka på. Men det löser väl sig på något sätt. Det måste lösa sig på något sätt. Ja. Så vi testar ventilspelen. Ja, vi har testat... Och det var inget bladmått, men vi har bara testat att vi har ett spel så ingen av ventilerna ligger på hela tiden. Det gjorde de inte. Så har vi testat trycksätta cylindrarna. Ja, fast vi hade inte riktigt någon bra pump med det. Men vi gjorde lite så gott vi kunde via glödstiften. Och det var inget uppenbart fel i alla fall. Det lät inte som att det läckte någonstans. Och sen har vi testat köra under belastning. Exakt, för vi är lite inne på att det finns en mekanism i dieselpumpen som gör att den avancerar eller retarderar insprutningen. Och att den, beroende på vilken belastning man har, den eventuellt har hängt upp sig. Så då provade vi att starta och så köra med under belastning. Vi ligger på målingbojar så vi låg och backade för fullt. Och då lät det ändå som att det började låta bra. Men man måste ge ganska bra med belastning. Vi är uppe på drygt 2000 varv på backen så börjar det ändå låta som det ska, tror vi. Men precis innan det började låta konstigt så hade vi kört lite extra under hög belastning också. Ja, när vi fick det här problemet. Ja. Så eventuellt så kan den här avanceringsmekanismen ha
hängt upp sig och sitter i fullastläge hela tiden. Och därför gör att den går jättedåligt utan belastning. Kanske. Så att vi ska väl undersöka fundera vidare. lite grann på om vi ska ge oss an dieselpumpen här eller vad som är nästa steg. Kolla på vår andra dieselpump vi har med oss. Vi har en liten reservpump som vi hittade i soprummet hemma. Helt fantastiskt. Så att den ska vi dissekera. Det är planen. Först blir det kanske lite öl, tror jag. Ja, i solen. Ja. Ölpaus. Fortfarande lokalöl från Sankt Vincent. Måste testa Dominikas lokalöl sen när vi är fria. Så igår när vi plockade isär mekanismen som avancerar eller retarderar insprutningen så hittade vi lite metallspåner där nere. Vilket det absolut inte ska vara. Så vi har väl bestämt oss för att oavsett om det är dieselpumpen som det är fel på eller inte så måste vi nästan ha isär den i alla fall för att ta reda på vad det där är för någonting. Så att here we go. Bekväma arbetsställningar, eller hur? Jag vet inte linjer diesel någonstans. Ja, det känns som att vi har hittat vad som kan vara felet i alla fall. Den här lilla bulten, eller skruven, sitter på kamringen här som kan röra sig. Och så sitter den här till den här avanceringsmekanismen som vrider kamringen fram och tillbaka. Och den här är ju helt släppt, helt och hållet. Av någon anledning. Den har väl inte dragits tillräckligt hårt eller något från början. Eller om den skulle dras med en Loctite eller något, jag vet inte. Det bra är att vi har hittat ett fel som förmodligen är det som gör att den går dåligt. Motorn. Och att det ser ut som att gängerna i själva kamringen här inte är skadade. Det är bara den här som har gått sönder. Det kan vara en konstig anledning, men det är jättebra. För att den här har vi en till av på vår reservdieselpump som vi kan använda. Problemet nu är bara att det verkar som att det är massa metallspåner inne i dieselpumpen. Så att vi måste nog riva isär allting ändå. Och förhoppningsvis så har inget annat gått sönder av spånerna. Ja. Har vi plockat isär pumpen en del. Och väntar en big rengöringssession. Ja, om vi nu lyckas få det tillräckligt rent. Det är högst osannolikt, men vi får försöka. Mm. Nu är det snart moment of truth. Start igen. Gjorde rent dieselpumpen efter att ha plockat isär den. Bytte skruven som var dålig. Och nu håller vi på att montera på den igen. Eller montera alltid på till den. Så ska vi testa och så hoppas vi att det är bra. Spinner som en katt. Japp. Yes! We're back on track! Ändå jävligt skönt att det inte är något annat. Verkligen. Att vi fått ihop det. Att vi har fått ihop det under karantänen och inte behövt beställa hit några... grejer. Det var ju skönt att inte ha några topplockspackningar och sånt där och behövt plocka isär hela alltet. Ja, verkligen. Vi har ju verkligen varit inne på väldigt många olika spår under felsökningen här. Ett tag var vi nästan helt säkra på att det var topplockspackningen över toppen som hade gått. Och att det absolut inte var dieselpumpen. Ja, vi tyckte det var mer vattenrök som kom i avgaserna än dieselrök som rökt vitt. Men vi tror att vi inte förhastade oss på det. Därför var det bra att det hände när det var karantän. Vi har haft... Gott om tid, ja. Ja. Verkligen. Ja, nej. Nu plockar vi upp det sista här. Fan vad skönt. Vi bygger ihop det här sen. Så ska vi ta en firad öl. Eller två. Igår fick vi egentligen våra testresultat från vårt andra coronatest här i
i Portsmouth, Dominica. Så efter 7 dagars karantän var vi fria att gå i land och mötte upp några andra, åt lunch och middag ute, kollade läget i Portsmouth. Idag ska vi ut på en hike till ett vattenfall, tänkte vi, längs Indian River.